imponerad av de andra hjulingar. Jag har ju käkat i kåken, de är hemma. Ja. Jag är grymt imponerad av sånt där, alltså att det är fan, det håller. Det kan vara så låst och bort dem. Ja. Så där ja! Ja men det får det direkt. Det är reser sig direkt här. Men det är lång också. Ja, det tror jag. Har du lite vrid då? Man ska också veta att det är botten så att inte... Jag hjälper vid. Nej, det är det som är felet. Det är ja, han kör den vägen. Ja, det är jättelätt. Ja, vad lätt det går. Jag är det ett problem att köra utan saker? Det är dåligt. Ja, alltså får i vatten i variatorn, då kommer du stanna. Ja. Det kommer bara stå och slira. Ja, för då driver du inte den. Nej.